Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal och välkommen ska ni vara till Fortnite Gott om Volkom där vi hoppar rätt in i shoppen för Loki har kommit till Fortnite. Jajamän, det kommer ju komma en helt ny Marvel-säsong som ni säkert redan vet om. Vi ska kolla på det alldeles strax, men först så ska vi kolla på en sak inne i spelet. Om det är så att ni köper saker i chatten, tänkte jag säga, men i shoppen, så får ni gärna använda mig, Chris Whippet, som supportar creator. Det hjälper jättemycket. För det första så ska vi ta och köpa hela den här bandelen, för att den här emojin är, det är väl kanske ingenting man flexar på någon när man har fått en kill, men den är jävligt nice. Ja, Miss Chief Flip. Sen är ju faktiskt Loki som skin ganska nice. Jag hade inte V-bucks. Då får vi skaffa det, gott folk. Bundle, purchase. Där har vi den. Den här har vi Miss Minute. Equip. Miss Minute är ju... Hon är ju en vidrig liten klocka. Alltså. Det är hon ju. Den equipar vi. Och det här är ju en sån... en pruner, eller vad kallar de sig för? De här... som man får när man slår andra med dem i serien, om ni har sett, jag vet inte om ni har sett Loki-serien, men så blir de så här helt upplösta och försvinner i oändligheten. Då ska vi ta hoppa in i en match och så ska vi ta och visa en liten rolig sak som är en liten teaser inför season 3. Och det kommer ju massvis med nya saker i season 3 förhoppningsvis, och vi ska ta en litet kik på det alldeles strax, men vi kan hoppa in i en match först. Där har ni det, gott folk. Titt på det där. Wow. Den sandstormen. Sandstorm, gott om folk om. Den största teasern inför säsong 3. Chapter 5, season 3. Nu kan vi ju dessvärre inte komma dit, för det är brännlångt dit. Det är svinlångt ut till den sandstormen. Men, nej, och man kan inte se någonting. Jag hade önskat att jag kunde se den här båten, och då tänker ni, vilken båt är det du pratar om? Låt mig berätta. Vi ska bara sätta oss i säkerhet först. Det är någon mer här. Undrar om du har sett mig. Jag tror det, du har nog sett mig. Okej. Okay. Kommer ju säkert komma hit, för det gör jag ju... Oj. Det gör man ju alltid när man är där uppe. Kommer man ju alltid åkandes hit, eller hur? För det finns så jäkla mycket kistor där nere. Om hon inte bara skiter i att komma hit. Är det en shotgun där? Ja, det är det. Jag såg ju fotsteg precis. Wow, det kanske var dig jag hörde. NPC. Nej, den är inte alls där. Du är här. Bro! Nej, vi dödar varandra! Hur är det ens möjligt? Hur är det möjligt att du inte dör av två stycken sådana hagelträffar dock? Hur är det ens möjligt? Ha? Fan vad förbannad jag blev på det där. Anyhow, låt mig berätta lite mer om saker som kommer hända i Fortnite. För det första så har det kommit en trailer. Det kan vi ta och kika in den. Den är väldigt kort. Det är bara en teaser-trailer. Jag kom på att det är en massa ljud i bakgrunden nu. Spelar ingen roll, för det är inte vidare mycket ljud i den här i trailern ändå. Som ni ser så är det extremt mycket monster trucks, det är nya bilar, motorcyklar. Det är en stor snubbe som är typ punker slash apokalyptiskt klädd. Vi kan se på den igen, så får ni se vad jag menar. Där har vi den. Det här, hela den där trailern bygger nog på, här ser ni det förresten, det är Shinya som har lagt ut detta. Det är säkert Metallica collaben som kommer, där har ni dem. De två. Och här har vi den stora, här har vi den lilla. Så det här är säkert Metallica collaben. Men, och den heter Wrecked by the way, den heter Wrecked heter den här säsongen, season 3. Men det som är coolt med season 3 är ju, förutom då att det kommer in en
i sandstormen som jag visade er, så kommer det in en asstor båt. Och här har ni den storleken. Den är mycket större än jachten. Jakten, the yacht. Hur man nu, vilket jävla dumt ord, hur man nu ens uttalar det. Så den här båten som kommer komma in med sandstormen är mycket större än den som redan finns. Så förmodligen så kommer det bli en point of interest i nya säsongen, vilket vi hoppas på såklart. Någonting annat som är ja, något annat som är nytt är att de på en monster truck tävling i USA precis förstörde en battle bus. Så de säger och tror, de som är inne och läser koderna, att det här kommer bli den nya battlebussen som man hoppar ur. Så den kommer liksom inte vara hel som man hoppar ur längre, utan den kommer vara broken. En annan sak är ju att det är, den största saken kan jag tycka just för tillfället, är att det är en Fallout, Fortnite/Fallout collab. Och det här är förmodligen en ny Fallout Point of Interest. Nu ska vi se hur det går med Fortnite här förresten. Mitt ute i... Wow. Ja, men det här var ganska bra. Här är vi typ safe också. Förhoppningsvis om det inte landar någon bot på mig här. Jag vet inte vad vi tar. Vi fixar lite vapen och grejer så att det inte dör här det första vi gör. Kolla, det är bara 55 pers kvar idag. Hallå? Kista? Finns det ingen kista här eller? Vapen? Någon? Finns det en enda kista på det här stället? Va? Skojar du eller? Det där var weird. Måste vi fiska pristerna? Eller vapnarna menar jag. Okej, vi fick ett jäkligt nice vapen här då. Ja, men jag tror vi är nöjda med de här så länge. Även om det inte är så mycket... ammo. Wow. Åter tillbaks till själva leaksen här då. Inför season 3. Det kommer ju vara en Fallout slash Fortnite collab. Och ni som inte har sett Fallout, den nya serien som släpptes för någon månad sedan, gör det. Den är sjukt bra. Ni som inte har spelat Fallout, kan jag förstå, för det är många spel och långa spel. Jag själv har bara spelat väldigt lite av det, men hela universumet är hela Fallout-universumet är riktigt, riktigt bra. Så det här är ju en väldigt, väldigt trevlig collab som komma skall. Sen har vi också stages på själva sandstormen. Jag tror vi är på trean nu, tror jag vi är på. Så det kommer fyran, femman, sexan, och då är typ, då borde båten vara här. Något annat som har hänt de senaste dagarna är att det har kommit blixtar som har slagit ner i Pandoras ask. Som också har hänt. Den här ser helt sjuk ut och den nya båten som kommer komma in. Ha, coolt! Här har vi den. Fortnite runs the rest of 2024 will be insane. Det är förhoppningsvis sant. Förhoppningsvis blir det en riktigt bra season 3. Season 1 och season 2 har ju faktiskt varit ganska bra. Season 1 var väldigt bra. Sen kommer en helt ny Marvel collab. Och sen kommer en helt ny OG. Det är OG nummer 2 blir det. Var det chapter 1? Var det chapter 3, 4, 5? Jag kommer inte ihåg. Men den är helt ny OG season. Vilket... kan vara den sista OG. Nah, det kan vara en OG nummer 3 också, men sen blir det ju inte så mycket OG längre. Och så har vi Fortnite chapter 6 här i slutet på året. Men, gott och folkom, där har vi lite info om vad som komma skall i Fortnite. Nu hoppar vi in i matchen igen. Ja, vad säger ni? Ska vi transportera oss med vingarna här? Det är sjukt att vingarna är tillbaka igen. I FNC så använder de ju typ bara vingarna nu för tiden för att teleportera. Oh, wow, för att teleportera sig överallt. Eller teleportera sig. Transportera sig. Oh, hallå, kyssen. Okej, så det har varit folk här inne. Very good to know. Jag tror jag droppar de där vingarna. Och så kör vi... Så kör vi vinglöst. Vet faktiskt inte vad som är värt mest. Vingar eller två stycken
sån här hopp bollar. Impulse grenades. Jag är väldigt glad för att jag hittade den här snipern. Minisar dock. De vill vi ha, va? Vet ni vad vi inte har? Vi har nästan ingen material. Och här känner jag lite att det är precis som det brukar vara med mig. Jag har aldrig någon material. Så förhoppningsvis så hittar vi en lama. Då får vi 500, 500, 500. Eller så hittar vi någon som vi kan skjuta. Och få en refresh. Oavsett så behöver vi material. Ja. Hallå, ser du mig? Jag tror att du såg mig. Okej, det här blir jättebra. Jag tror inte att du är så bra. Å andra sidan är inte jag heller så bra. Undrar om du pushar. Det hade varit nice. Jag har inte så mycket material dock. Så du får inte pusha för hårt. Det får inte bli några buildfights. Gittar du? Oh my lord. Hallå, eller vad har hänt här nere? Jag gillar den här nya pickaxen. Nej, du stack alltså. Du gjorde det. Du gittade helt och hållet. Ah, ja. Här har det varit slagsmål. Det ser jag det. Tack. Jaha, det är klart. Det har varit slagsmål här, vet du. Kanske det finns folk här nere. Nej, det är inte ens någon som har varit här. Vad händer? Wow. Och så kommer stormen också. My lord! Hur kunde jag inte höra det där? Nej! Nej! Nej, vad jag nästan klarade! Jag hörde inte att hon kom ner. Det där var hon som sniperade på oss. Och det var verkligen så. Hon var inte så bra. Åh nej. Och dessvärre så var ju inte jag det heller då. I och med att jag dog. Men var nästan. Shit, hur kunde jag bli överrumplad så? Jag varken såg eller hörde att hon kom där. Det var dåligt. Ni såg det säkert långt tidigare än vad jag gjorde. Men gott folk, där har ni den. Lite teasers inför vad som kommer skall i Fortnite. Hoppas att titta om det här avsnittet. Glöm inte att lämna fet tumme upp. Kommentera, prenumerera. Använd mig som content creator-kod ifall ni köper saker i shoppen. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!